Knuten, den svagaste länken mellan dig och betet. En bra knut är därför grunden till ett bra och lyckat fiske. Vi ska nu gå igenom de knutar som vi använder mest och även de som är bra att ha med sig i ryggsäcken. Nu kör vi! Skarvknut. En dubbel grinnerknut som består egentligen av två stycken grinnerknutar som är ihopaknutna. Det är en allsidig knut som passar både linor av samma eller av olika diameter. En dubbel grinnerknut är även passande för olika lintyper. Ett tips är att om man har flätlina kan man köra lite extra varv. Eller kör 4 stycken varv i regel. Du kan öka till 5-7 om du har flätlina. Det kan ha tendens att glida isär. Då lägger vi ihop dessa två linorna här som vi ska skarva ihop. Då börjar vi med den där gröna. Så tar jag den varv upp. Sådär. Därifrån snurrar jag in 1, 2, 3, 4 varv. Sådär. Spänner den. Så är den sidan klar. Andra sidan. Gör vi ledant. Sätter ihop dem. Går upp ett varv. Sådär. 1, 2, 3, 4 varv. Spänner ihop den också. Som vanligt så fuktar vi hela tiden. Sen drar vi ihop dessa här. Sådär. Och här har vi, kan vara den bästa skarvknuten.